llaman amigos. Innehållet på skivan till en början var mer åt experimentella hållet. Idag så försöker jag lösa upp och testa. Alltså jag följer mitt hjärta och försöker ge ut det jag tycker är bra. Här är då Kning Disk, mitt hem. Disk är egentligen esperanto, som är alltså ett universellt ord för skiva. Och Kning är ett existentiellt. Det existerar liksom inte. Och det mötet tyckte vi kändes spännande. Sen ligger det ganska bra i munnen också. Kning. Ett ganska typiskt omslag. Den här är gjord i 300 exemplar. Det är Nina Dehenej. Och det är svart tryck på obestruket papper och väldigt minimalistiskt och sparsmakat. Typografin går ju som en röd tråd genom alla utgåvorna. Jag lyssnar ju såklart på materialet väldigt noga innan jag sätter mig ner och börjar spesa fram en omslagsidé. Ett annat projekt som jag jobbar med, en av våra senare utgåvor, där jag trycker silver på svart kartong. Alla utgåvor som lämnar Kning Disk-kontoret är i princip helt handgjort. Alltså trycket görs med offset lokalt här i Göteborg och jag tar med mig de färdigtryckta arken och jag har en bigmaskin här på kontoret och skär och limmar och ja, alla de här stegen. Så att varje utgåva tar ju ganska mycket tid. Så att det blir ju väldigt små upplagor. Lite tid att sitta och limma. Men det är härligt. Andra skulle nog kalla mig för en nörd, säkert. Jag vet inte. Men alltså, min fascination till just papper och jag kan känna på pappersstrukturen att det här är ett högbulkigt, fiberrikt, jättefint papper. Och vill jag sätta gärna bigen i och se hur fibrerna ter sig sådär. Och det är det som gör, tror jag, Kning Disk-utgåvorna till skillnad från fabriktillverkade. Att man verkligen känner hantverket bakom varje utgåva. Och framförallt då pappret, att det är på en helt annan nivå. En traditionellt tillverkad jewel case CD med glossy paper. Liksom. Det gör så oerhört mycket. I det intresset med papper så har jag funnit en vän i England som heter Rick Myers. Han kontaktade mig och har exakt samma intresse, så att vi känner varandra egentligen bara på grund av vår kärlek till papper. En publikation där han biter i papper i olika fibers kvaliteter som blir väldigt vackert. Alltså Rick Myers är en fantastisk konstnär som vi på Kning Disk ska ge ut i form av små skulpturer. Den här prototypen är ju, kan vi säga, en skala 1-2. Och de ska då ingå i en serie på 12. Och den får då en Kning Disk katalognummer. Precis som någon av skivorna här i hyllan. Jag måste visa dem här också.
delar ur Sound and Art-serien. Henrik Rönlanders bidrag. En screentryckt skiva. Samma polykarbonatplast som hans ljudverk ligger på. Vi skickar ner en master ner till Nya Zeeland till en man som heter Peter King. Och han graverar då skivan i realtid. Det tar oerhört lång tid innan man får tillbaka den. Jag tror det var försenat 2 år nästan. Och Odells första radiopjäs, Du Lenin, som vi har valt att lägga på ett USB-minne. Som vi då ska placera in i en handgjord kartong här som jag ska limma dit nu. Jag skulle aldrig släppa det händerna för någon annan. För jag vill att det ska vara klingdisk. Du ska kunna känna, se på ett konvolut att det är en klingdiskutgåva. En del har kritiserat mig för att jag är lite för noggrann. Alltså man inte kan se att det är just ett hantverk. Det ser maskingjort ut. Så det får jag jobba på lite grann. Jag får slarva lite.